Buffalo Kings Mega Ways. Det är många ettor hörru. Får vi se hur den här är hörni. Då har vi 50 snurr på den här då. Mega Ways, det är där uppe när man har så extra grej just där. En, två, tre, fyra stycken där vi ska gå igenom. Fyra är det. Det här är andra. Så då är det spelupplevelse på den här då. Ett, två, tre, fyra eller fem hörni. Säger vi om den här då? 1, 2, 3, 4 eller 5 på spelupplevelse. Jag fick ju 3 där ju. Nej, 4. Nej! Jag säger nog 2 på den här också alltså. Ett, två, tre, fyra eller fem hörni på spelupplevelse. Ja, vad blir det? Med 2 eller? Design. Vad hände där då? Extrem. Ja, design. Vad säger vi om det här nu? Vad säger ni om designen? Wow, vad den beta då? Baitmaster 9000. Och 2. Åh, det är mycket 2-er idag. Hörru, idag verkar det vara... Idag är det snålt, Abbe. Idag är det snålt. Ja, vi sätter väl en 2 på det då. Musik. Musiken är väl ändå helt okej, eller? Låter som det var 17 skatt. Ja, jag vet. Ett, två, tre, fyra eller fem hörni. Trea, okej. Trea, fyra. Sätter vi en 4 på musiken då eller? 3 eller 4, du bestämmer det, Abbe. Kör 3 då. Ja. Ljudet då? Ja men ljudet är väl helt okej eller? Jag tycker 4 på ljud i alla fall. Det händer ju lite så ding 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 ding. Det är ju roligt ljud. Mm.
Vad säger vi om ljudet hörni? Igen då, men vad är det med den här då? Vet gud. 1, 2, 3, 4 eller 5 hörni. Oj, vad fan jag råkar trycka då, what the fuck. 4, ja men det blir nog en 4 på den här, stabil 4 hörni. Sista jag bodde sen där. Vi kör 20 på 20 först. Eller köper vi bonus direkt? Nej, vi köper då på en gång. Okej. Köper vi bonusen så får vi se hur den är nu. Bonus! Här känns svår att vinna på. Tja kronkan. Där ja. 3 kronor, okej. Okay. Jaha, den håller i multi... Just det. Okej. Okay. Nu ska vi... 1, 2, 3, 4 eller 5 då. Vi trycker på den här bonusen hörni. Va? Är det ingen hit? Nej, dåligt. Okej. Okay. Okej. Vilka bra kick, vi håller på att recensera så jag måste hålla lite röd tråd här. Det är 1, 2, 3, 4 eller 5 på bonusen. Ja, jag fattar ingenting om den här bonusen. Fem gånger 3, 15 kronor, okej. Okay. Alltså jag skulle nog ge en 2 på bonusen alltså. Jag fattar ingenting. Ovanligt. Äh, den här var F. Den här var F, jag fattar ingenting. 1, 2, 3, 4 eller 5. Jag ger den en 2. Jag ger nog en 3. 3, okej, chatten, 1, 2, 3, 4 eller 5 på bonus. En 1,5 ger klonkan. Ja. Så vad ger vi den då? 1, 2, 3, 4 eller 5. Okej. 1,5. Då får ni skriva vad ni tycker. Det här kommer komma upp 2. Ja, den får en 2 då. Vi skriver in en 2 nu.